Hej kära medmänniska! Idag så tänker jag prata om hur du får en superhjärna och blir smartare. Och vad vår hjärna gillar och vad som gör den kraftfullare. Jag heter Garik och är professionell coach och driver företaget Coaching Life. Mycket nöje! Den mänskliga hjärnan är det mest komplicerade organ som naturen någonsin har skapat. 100 miljarder nervceller och många fler kontaktpunkter mellan dem ger vår hjärna kapacitet som ingen superdator kan matcha idag. Är rörelse bra för vår hjärna? Ja och ja. Tillsammans med sömn är rörelse den andra hörnstenen i en frisk hjärna. Romarna visste det redan. Men sana in corpore sano, vilket betyder ett friskt sinne och en frisk kropp. Jag vet inte om jag uttalar det helt rätt, men någonting sånt. Du kan googla på det. Promenader, jogging eller dans eller aktiviteter som promenader eller dansa får igång blodflödet och är bra för både kropp och hjärna. Styrketräning och yoga, fysiska övningar som stärker kroppen har också en väldigt positiv effekt på hjärnans funktion och kan bidra till att minska stress och ångest. Forskarna har identifierat flera faktorer som kan hålla vår hjärna frisk långt upp i åren. Att fortsätta vara nyfiken, använda sin hjärna och ta till sig nya kunskaper betyder mycket, liksom att umgås med andra, eftersom vi är ju faktiskt flockdjur. Studier har visat att vi åtminstone bör promenera 20-30 minuter om dagen. Och det är ett absolut minimum när det kommer till lite äldre människor. Så är du som jag lite äldre, så på med promenadskorna och ut i naturen. Aerob typ av träning var den enskilt viktigaste faktorn för att bekämpa kognitiv försämring. Vad är då aerob träning, kanske du undrar? Aerob är egentligen latin och betyder med syre. Det betyder att kroppen har tillräckligt mycket syre för att förbränna kolhydrater och fett och till att bilda energi som gör att vi till exempel orkar springa. Aerob träning är vilken som helst kardiovaskulär konditionsträning eller cardio. Det kan inkludera aktiviteter som att snabba promenader, simning, löpning eller cykling. Vad gör vi nu som moderna människor? Vi tillbringar våra dagar med att sitta bakom ett skrivbord, arbeta på en dator hela dagarna. Jag menar, det här är förmodligen det bästa exemplet på hur vi inte borde göra saker. Och låt mig nu inte gå igång på skolan och klassrum och hur våra barn måste sitta stilla hela dagarna. Vitaminer och mat hjälper till att hålla både koncentration och minne i schack. Det finns totalt 13 livsnödvändiga vitaminer. Vitamin A, B6, B12, C, D, E, K, biotin, folat, niacin, riboflavin och thiamin. Och såklart vatten. Hjärnan är det organ som behöver mest energi. Och faktum är att den består av hela 75% vatten. Är omega-3 bra för hjärnan? Oh ja, det är så sant som det kan bli. Omega-3 är mycket bra för vår hjärna. Så hur mycket fett behöver hjärnan egentligen? Hjärnan består av cirka 60% fett och är beroende av en tillförsel av friska fettsyror för att fungera optimalt. Och viktigast av allt är tillförseln av den långkedjade omega-3 fettsyran DHA. Som vi inte kan producera själva i kroppen utan måste få via mat eller kosttillskott. Omega-3-fetter bygger upp hjärncellmembranen, använder hjärninformation och främjar nybildandet av hjärnceller.
Det förbättrar vårt humör och minnet och ger skydd mot hjärnsjukdomar som sträcker sig allt ifrån depression till demens. Var hittar vi då omega-3? Jo, vi hittar det i fet fisk som lax och sardin, ägg och även vissa nötter. Bara för att nämna några. Blåbär innehåller mängder med antioxidanter, C-vitamin och viktiga mineraler. Bäret är bra för vår hjärna och vårt minne. Och en utmärkt anledning till att toppa yoghurten eller gröten med några nävar blåbär. Visste du förresten att blåbär ofta kallas för brainberries i USA? Vi behöver ha ett måttligt intag av fettsnåla mejeriprodukter. Minimalt intag av bearbetat kött, alkohol och bearbetade livsmedel som innehåller stora mängder av onyttigt fett, salt och socker. Och onyttigt fett är olika fröoljor och margarin som är hårt processade vid framställningen. Vilken dryck är bra för hjärnan? Kaffe, grönt te, ekologisk mejerimjölk, kefir, apelsinjuice och många andra ekologiska fruktdrycker som erbjuder ett läckert och effektivt sätt att ge din hjärna näring och öka dess kraft. Du kan också till exempel genom att äta mörk choklad som ökar frisättningen av endorfiner, serotonin och dopamin, vilket är kroppens naturliga antidepressiva och lyckomedel. Och chili är också ett livsmedel värt att titta lite närmare på. Och supergrönsaken broccoli. Broccolin är inte bara kalorisnål och mättande utan innehåller även ämnen som har positiva effekter på hjärnan. Hur gör vi då för att bli smartare? Att lösa korsord, sudoku, spel, pussel och andra spel som bygger på logik, matematik, ord och visuella färdigheter är ett bra sätt att öka hjärnans förmåga. De här typen av spel och aktiviteter kräver flera kognitiva förmågor, vilket utmanar din hjärna och förbättrar bearbetningshastigheten och minne. Att läsa böcker gör vår hjärna mer alert. När vi läser så minskar vår stressnivå med hela 68%. Eftersom vi minskar utsöndringen av kortisol som är ett stresshormon och som faktiskt dödar våra hjärnceller. Forskningen visar också att hjärnan mår bra av att stimuleras lagom mycket och göra en sak i taget. Att varva olika arbetsuppgifter, att arbeta i en lugn miljö och inte avbrytas jämt med olika distraktioner. Och här kommer några tips om hur du faktiskt kan rensa din hjärna. Börja föra journal. Eller dagbok om du vill. Ibland så flyter tankar, känslor, måsten, bekymmer och idéer runt i vårt huvud och belastar vårt mentala utrymme. Att skriva ner det gör att vi kan se klarare på vad som bekymrar oss och vad som tar vår energi. Släpp det som har varit. Vi bär på så mycket mentalt bråte från det förflutna. Så sluta älta det som har varit. För det har ju redan varit. Sluta även att oroa dig för framtiden. Och här kan mindfulness och meditation och affirmationer hjälpa dig. Meditation har i forskning visat att du utvecklar och förbättrar din hjärna avsevärt. Även om du bara mediterar kort stund om dagen. Se även min video om meditation och lyssna på några av mina vägledda meditationer i länken här nere i beskrivningen. Och det finns olika inlärningsstilar. Visuell, auditiv och kinestetiskt. Har du någonsin hört talas om att vissa människor säger att de är visuella inlärare, kinestetiska eller auditiva inlärare? Det är faktiskt varken eller. Vi är alla av dem tillsammans. Vi är en kombination av alla de tre.
Faktum är att vår hjärna kommer ihåg och lär sig bäst när vi associerar alla våra sinnen tillsammans. När vi kombinerar så mycket information som möjligt som kommer från våra sinnen. Så lägg till smak och lukt och så kommer du få en superhjärna. Så det här var några tips om hur du kan få en superhjärna och må bättre och bli lite smartare. Och om du inte redan har sett den videon så ska du titta på 5 myter om vår hjärna som du inte visste. Du hittar även den länken i beskrivningen här nedan. Så ta hand om din hjärna och din kropp. Ät nyttig mat, träna och sov gott. Och till nästa gång, allt väl till dig kära medmänniska. Hej!